Idag är det torsdagen den 2 april och ni kollar på Healthcare Direkt. Nytt i rutan är väl i alla fall jag. Det här är första gången jag får vara med i programmet och programleda. Jag kommer hålla koll på livechatten under programmet, så om ni har några frågor så ställ dem gärna där. Men med mig som vanligt så har vi Magnus Berné, välkommen. Tackar. Och så har vi också en gäst i dagens program, Christer Ahlberg, du är vd för Sedana Medical. Varmt välkommen. Tack för det. Och jag tänker att du får dra igång på en gång, Magnus. Ja, jag tänkte, Christer, kan du berätta lite om dig och Sedana Medical? Ja, jag kan ju börja med mig själv. Jag är som vd i Sedana Medical och jag har varit det nu 3,5 år sedan börsintroduktionen, kan man ju säga. Jag har en lång, ungefär 25 års erfarenhet inom läkemedelsindustrin, inom olika bolag, dels inom Medcap-koncernen men även inom ett japanskt bolag som heter Eisai. Mm. En av de större japanska firmorna som är etablerade också här i norra Europa. Jag har jobbat några år också på Meda i början av den resan. Och jag började som min karriär som läkemedelskonsulent på Astra i mitten av 90-talet, ett antal år sedan. Så det är min bakgrund. Det är en bra skola. Ja, absolut. Det är en väldigt bra skola. Mm. Och Sedana Medical, vad är det ni gör? Vi fokuserar på någonting som heter inhalationssedering för patienter som vårdas på intensivvårdsavdelningarna och som är ventilerade eller ligger i respirator, som man kallas på svenska då. Och det är en metod som man andas in och istället för att behandlas intravenös så andas man in den här drogen. Och det finns flera fördelar med det jämfört med gängse standardbehandling intravenöst. Och det är egentligen tre delar man behöver i det här för att kunna göra det här. En respirator och sen så har man ett leveransverktyg. I form av anaconda, ja precis. Ja. Och så har du ett läkemedel som du administrerar via det här också? Ja, det som vi gör där, vi har ju alltså en medical device som levererar de här volatila läkemedlen. Men vi gör det som om det vore en intravenös behandling nästan. Så vi nyttjar de infusionspumpen eller sprutpumpen som finns på intensivvårdsavdelningarna som normalt sett administrerar intravenösa läkemedel. Och sen nyttjar vi ventilatorn eller respiratorn som finns, oavsett vilken märke den har. Och sen finns det ju alla vitala monitorer på plats också då. Så det man gör är att man kopplar ihop våran device som heter Anaconda, som är en liten puck. Nu har jag inte med mig den som jag kan visa, men den är storleksmässigt som en halva glaset här, kan man ju säga, men inte speciellt stor. Och man kopplar den mellan patienten och ventilatorn i tuben. Och sen kopplar man ihop den med en fylld spruta med isofluran eller sevofluran som läkemedlen heter. Som man då laddar i sprutpumpen. Och sen istället för att koppla den intravenöst så kopplas den upp mot anakondan. Och när patienten andas in med hjälp av ventilatorn så blir man sövd mer eller mindre omgående. Ja. Men dosering och sånt, alltså det anakondan gör det är att den förgasar den flytande läkemedlet så att det blir en gas som du andas in. Och sen när du andas ut det här så har du ett filtersystem som reflekterar den drogen som kommer ut så att du fastnar 90% av läkemedlet i det här filtret. Medan koldioxidet försvinner ut som det är smutset så att säga. Då. Mm. Och sen återanvänder man den här läkemedlet som man redan använt en gång. Då. Och sen adderar man på ytterligare 10% från sprutpumpen. Så och sen har man även en återanvändning av fukt och värme från patienten. Som ett måste för att man inte ska andas kall och torr luft. Då. Och sen har vi då i dessa dagar det är viktigt med ett säkert viralt och bakteriellt filter in här också. Då. Så att det här är ett slutet system och det fungerar utmärkt med befintlig utrustning som du har på en intensivvårdsavdelning. Men en av de stora skillnaderna är ju då själva administreringen. För i gamla tider då gjorde man det via injektion, jag förstått. Ja, det är ju standard fortfarande. Om du går till en intensivvårdsavdelning idag så använder man fortfarande i stor utsträckning propofol eller midazolam som är de standardbehandlingarna intravenöst. Midazolam känner jag nog bäst till från amerikanska avrättningar, tänkte jag säga. Ja, det är en gammal benzodiazepin med vissa utmaningar för vården, absolut. Så ska man nog säga. Ja. Om man
tittar på läget som vi har nu med covid-19 och så här, så respiratorer är ju verkligen hårdvaluta i dessa dagar. Mm. Hur säkert är ni era leveranser? Ja, vi har ju sett nu, om man tittar då på covid-19-situationen, vi är ju verkligen mitt i hela den här krisen, och våra produkter används ju verkligen också till den här typen av patienter. Så vi har ju sett en stor ökning av efterfrågan på. Och då ska vi komma ihåg då att våran device är ju godkänd för leveranser av volatil anestetika. Medan då läkemedlet, de här isofluran och sevoflurane, de är ju inte godkända egentligen för sedering på en intensivvårdsavdelning. De är ju godkända för generell anestesi på operation, där det har varit en standardbehandling. Och där har man ju haft access till anestesimaskiner under många år. Men de anestesimaskinerna kommer egentligen aldrig in i en intensivvårdsavdelning. Och därför har nu vi har öppnat upp den här möjligheten att man nu kan använda de här läkemedlen som på många sätt är bättre för vården. Med hjälp av den här engångsartikeln som man använder 24 timmar. Och den tillverkar vi idag av en svensk leverantör eller en svensk företag i Malaysia. Ja. Och vi har, det är klart att det har varit en utmaning, men både en ökad efterfrågan och de problemen som det har varit med transporter, leveranser och med de nedstängningarna av industrier man gör generellt. Men vi har undantagstillstånd godkända utav myndigheterna i Malaysia. Vi jobbar på och vi har lyckats att lösa frakterna också. Så än så länge så har vi inte några stora problem med supply. Men det är klart att vi har dagliga möten kring det här och försöker lösa de problemen som hela tiden dyker upp. Och ta i trä här, men än så länge så fungerar det, ska jag säga. Och respiratorerna, ni är ju inte egna, utan vi kopplar ihop oss med de respiratorerna som finns på intensivvårdsklinikerna idag. Jag menar, i Sverige och en av de största respiratorerna eller ventilatorerna, det är ju från Mackie eller från Getinge. En annan leverantör är ju Dräger, en tyska Dräger. Sen finns det en schweizisk bolag som heter Hamilton. Det är en uppstickare, ett tyskt bolag som heter Löwenstein. Mm. GE har ju också, och så det är många av de här stora bolagen som förser marknaden med ventilatorer. Och våran produkt fungerar till alla. Jag såg så stor som efterfrågan på respiratorer har varit nu det senaste. Jag såg till och med att industriföretag som Ford till och med skulle gå in och börja tillverka det. Då börjar man ju lite undra så här, om man skulle behöva en sån nu, gärna skulle jag vilja använda en från Ford istället för den från Getinge till exempel. Jag vet faktiskt inte hur kvalitetsskillnaden skulle vara, men jag förutsätter att de gör det på uppdrag utav de som kan det, misstänker jag. Det måste jag vara så. Det är klart att det är en viss teknik som man måste förhålla sig till. Så. Ja. Vi går vidare och jag tänkte säga, vid vilka tillfällen kan man använda er utrustning? Alltså det är ju så att när en patient kommer in till en intensivvårdsavdelning och är så pass sjuk så att man inte klarar andningen själv, då behöver man ju en ventilator, då behöver man andningsassistans och då använder man den här respiratorn. Och då blir man intuberad. Och för att klara av och stabilisera patienten och ge comfort och safety, som vi brukar säga, så måste man sedera patienten. Det är den typen av patienter som vi pratar om. Och när det gäller då våran behandling så har den då fördelar i form utav att den är så flyktig, ligger i namnet volatil anestetika, att ingenting bryts ner i princip i kroppen. Man andas ut allting. Så det, liksom det är ut och in. När man stänger av tillförseln så vaknar man. Så det är en snabbhet i det hela? Ja, det är en väldig snabbhet. Den är momentan. Även om du har legat sederad i 5 dygn, så efter du har stängt av den så är du vaken garanterat inom en timme. Om du har legat sövd med midazolam i 5 dygn så tar det, kanske kan det ta upp till ett par dagar att väcka patienten. Och mer än så. En fråga, det här kanske är en helt knäpp fråga. Men du sa att patienter som har andningssvårigheter får det här medlet. Men då tänker jag, kan det finnas något problem med att man får den genom andningsvägarna om man redan har andningssvårigheter? Nej, det är ju det som ventilatorn hjälper till med. Det har ju till och med visat sig i, om vi nu kommer in och tittar lite grann på covid-19 patienterna då, så det som har visat sig med de här patienterna, det är ju att de får ju en väldigt stor effekt av lungorna.
Och den värsta konsekvensen av det är någon form av lungsvikt, så kallad ARDS, Acute Respiratory Distress Syndrome. Mm. Och den är ofta alltså orsakad av olika inflammatoriska effekter som gör att, du liksom, att lungan kollapsar till slut. Mm. Och även att du minskar hela syreupptaget i lungan. Och vi har då i tidigare djurstudier, men även nu finns det en människostudie som är gjord i Frankrike, som visar att ARDS-patienter som behandlas med inhalationssedering minskar inflammationen på alveolnivå i lungan och att du förbättrar syreupptaget. Då pratar vi om de mest akuta covid-19-patienterna. Svårast, nu de drabbas ju av ARDS. Ja, nu ska jag inte säga att vi har inga studier som visar att covid-19 och ARDS fungerar med det här. Men det som också har visats är att de här patienterna har också behöver ligga. Dels behöver de vara djupt sederade och de behöver ligga sederade under väldigt lång tid, uppåt en 2 veckor. Mm. Det ligger någonstans mellan 1 och 2 veckors sedering. Mm. Och det man gör då, en standardbehandling när man sätter upp det här idag, om man inte har inhalationssedering, det är att man sätter in propofol maxdos, man lägger på midazolam, man lägger på dexmedetonin och man lägger på ett klonidin. Så den här cocktailen, för att klara dem att vara djupt sederade. Mm. Och det kan du ju tänka dig då, efter 10-14 dagar, när man ska väcka upp en patient så kan det ta väldigt lång tid. Då har du kombinationen. Och det är inte nog med det. Du behöver ha 4 stycken sprutpumpar som du tar. Och du sen behöver ha andra läkemedel. Så du kan ju liksom ha en hel rack utav sprutpumpar på den här patienten. Och ni kör allt i ett då? Och det som händer om du skulle ta isofluran då. Mm. Eller isevulfluran. Så har du 1 sprutpump. Du behöver inte ha cocktailen. Nej. Och du har inga problem att sedera djupt. Det används ju till generell anestesi på operation, så du får ni alla bli sederade. Och när du stänger av det så försvinner det från kroppen omgående. Så du kan, tesen är ju att du kan öka omsättningen på patienter och att du har lättare att sedera patienten och att de, när de är friska och ska väckas upp, att de går att göra det. Jag förstår, komplexiteten går ju ner väldigt mycket då, som jag förstår. Ja, det är det som, och det är det vi märker nu. Alltså, tittar vi då i Centraleuropa där man kanske ligger lite före Sverige när det gäller, så har ju vi startar ju upp nya intensivvårdskliniker dagligen som ringer och vi måste få tillgång till det här. Och det är klart att det är ju en intressant företeelse. Men det är klart att det är en utbildningsfråga. Man kan inte bara sätta igång det här utan att kunna det. Ja. Jag tänkte vi går vidare. Jag har gjort lite grafik här. USA är ju största marknaden för läkemedel. Och som vi ser här i grafiken så har jag gjort en tidslinje här gällande registreringen av Isokonda, alltså läkemedlet i USA som man har i det här leveransverktyget som ni gör. Och ni hade i mars 2019 där ett förberedande möte med läkemedelsmyndigheten FDA då. Mm. Och sen har man en plan att man ska registrera det här 2024. Och däremellan, hur ser tidslinjen ut däremellan och vad ska man göra? Ja, vi hade ju möte med FDA och i Europa så gör vi ju också en full registrering inklusive klinisk studie och som vi förhoppningsvis då har ambitionen att kunna skicka in i höst, slutet av Q3. Och att vi ska kunna ha ett godkännande under andra halvåret 2021 då i Europa. Men i USA så träffade vi FDA och de supporterar ju att vi ska få det här godkänt som en kombinationsbehandling i form av Anaconda tillsammans med Isokonda, läkemedlet. Så vi ska både ha läkemedel och device. Mm. Men det vi behöver göra, vi behöver även i USA göra en komplett file, en hel registrering. Och det innebär då att det vi börjar med nu initialt är att göra djurstudier. Mm. Och en human factor validation. Det vill säga att i och med att devicen inte är godkänd i USA så måste vi visa att den används säkert. Och att det inte finns några mänskliga faktorer som gör att man använder den fel. Så det måste liksom valideras och säkras. Och det ska vi visa först innan vi kan köra igång de kliniska studierna som ska sättas igång under mitten av 2021, är tanken. Och då kommer det är ju de viktiga människostudierna. Ja, och då blir det 2 stycken parallella studier som kommer genomföras. Och när de är klara då så är ju tanken att vi ska skicka in ansökan. Hur stora är de här studierna? Ja, vi har sagt, det ser ut ungefär som att i Europa var vi tvungna att ha ungefär 300-500 patienter. Ja. Och det är väl ungefär motsvarande totalsiffra även i USA då. Så kanske ett par hundra
patient, par 300 patienter per studie något sånt. Och ni har en ganska god kassa. Så ja, vi har tagit in pengar för att göra hela det kliniska programmet i USA. Ja. Och sen är det då det som vi har gjort nu, det är ju att vi har ju redan nu etablerat ett stort nätverk i USA bland kända key opinion leaders för att vilja delta i de här studierna. Och de supporterar oss väldigt väl här nu. Alltså de största potentaterna inom området i USA är intresserade. Mm. Är det en av framgångsfaktorerna till en lyckad lansering i USA? Eller vad det är ju absolut. Att ha ett bra nätverk med de största key opinion leader, det är ju absolut en första framgång. Så att man sprider någon form av top-down strategi. Sen är det ju självklart så, när vi går igång i USA, då får vi godkänt läkemedlet och devicen samtidigt. Mm. Och samtidigt så har vi byggt upp en ganska stor paket av klinisk data. Ja. Så evidensen kommer vara ganska starka i våran förhoppning då. Ja. Självklart när vi lanserar det här. Och i och med att USA är väldigt evidensbaserat och evidensstyrt. Och det tror vi kan vara en enorm fördel, just inte nog med att de är early adapters och snabba och tar upp nya tekniker. Om det dessutom är supporterat med bra evidens, så finns det goda förutsättningar att göra en relativt snabb lansering. Mm. Då menar du att ni har både ledande experter som är med på tåget och att ni har liksom själva beviset, och då ska man kunna komma snabbt framåt? Ja. Okej. Okay. Medan i Europa har vi gjort tvärtom. Här har vi ju då sakta men säkert haft en device som har godkänts, och sen har ju då läkemedlet inte varit godkänt, så hela terapin är klassad som off-label. Och det blir ju en långsam process jämfört med när man har allting på plats. Mm. Absolut. Men jag tänker, är det något annat som är problematiskt? Jag tänker att själva läkemedelsvården och hela sektorn är väl ganska annorlunda i Amerika jämfört med Europa. Ser ni några andra hinder eller möjligheter? Jo, det är klart att den ser lite annorlunda ut. Både försäkringssystemet och liknande, och betalningssystemet ser annorlunda ut. Men samtidigt så är en intensivvårdsklinik i USA ser precis likadan ut som den ser ut i Japan eller i Europa. Så att, och de har samma alternativ av läkemedel, de har samma teknik, ventilatorer och så vidare. Så det är alltså, själva grundförutsättningarna är de samma, skulle jag säga. Och de utmaningar man också har i vården är också de samma. Mm. Så där tror jag inte att det är någon större skillnad. Sen finns det lite andra delar i det, att man har olika specialiteter och så vidare. Men i grunden så ser jag inte att det här ska vara någon stor skillnad. Nej, spännande att få följa vad som händer i framtiden. Men jag tänkte att vi skulle gå över lite till det generella nyhetsflödet. Absolut. Vad har hänt i senaste veckan? Under veckan så är det ju covid-19 som är i främsta fokus nu. Ja, det är överallt. Överallt. Mm. Och nu har man ju sett ett flertal bolag som har kommit med sina initiativ. De ska göra studier då. De har ju, tänkte jag säga, läkemedelskandidater sedan innan, många av dem. Och sen har de då sett att covid-19 är ju en allvarlig pandemi, och vad kan vi göra för det här? Och då plockar de fram sina läkemedelskandidater, och så kan de göra studier på andra områden då. Och det är många bolag som har gjort här kommit ut med pressmeddelande. Vi har till exempel Synact Pharma, vi har Vicore Pharma, vi har Glycodex, och Q-Life var också ute med ett avtal och pratade om att de skulle göra tester mot covid-19. Det var ganska kraftiga reaktioner på verkligen, nyheterna. Verkligen kraftiga reaktioner. Och det är det som de har gemensamt bland alla dessa då. Synact Pharma till exempel, de har ju läkemedelskandidaten AP1189, och de ska testa mot akuta faser i coronavirus och även det vi nämnde innan, ARDS. Aktien var upp 17%. Tarly Vicore Pharma, aktien var upp 14% i måndags innan de presenterade i tisdags. Då var den upp 20%, och då presenterade de att de ska göra en fast två studier med sitt läkemedelskandidat C21. Och även då om man tittar på Glycodex, de var upp ännu mer, de var upp 67%. De har ju en produkt för universell blodplasma. Och i sitt pressmeddelande då, som gick ut i tisdags, så pratar de om ett projekt som de ska vara med i med sin, som de kallar UBP-produkt då.
Och man tittar ju då på covid-19-patienter, man vill göra alltså byta blodplasma och sen ge antikroppar från friska patienter. Det är ett projekt som man tittar på för att behandla den här typen av patienter. Och Q-Life, som jag sa, de var upp 22% i tisdags efter det här avtalet. Gemensamt, alla de här är upp. Och investerarna verkar väldigt generösa när man nämner covid-19 i sin kommunikation. Jag tänkte höra med dig, Christer. Förståeligt att alla de här bolagen kommer med pressmeddelande att de vill göra grejer inom covid-19? Ja, absolut. Jag menar, det känns väl, har man en möjlighet i de här att sina substanser som man har under utveckling, att det även kan visa sig vara positivt här, så det kan vi ju alla ta del av framöver, misstänker jag. Både utifrån patientperspektiv och sjukvårdsperspektiv, men även utifrån ett ägarperspektiv också. Så det är ju helt naturligt. Jag menar, vi får ju propåer från prövare dagligen nästan på hur vi ska kunna utvärdera det här. Och utmaningen är att bedriva studier i det här klimatet nu. Alltså, jag menar, det mest det är ju kaos på intensivvårdsavdelningar i hela Europa, och att bedriva en studie under de förutsättningarna är ju nästan omöjligt, skulle jag vilja säga. Sen vet jag inte hur de här, men jag tror att det är en väldigt utmanande process. Ja, för jag förstår absolut från bolagens sida ett goodwill-perspektiv, att man vill visa att man gör någonting. Jo, men de kan ju också säkert ha effekter. Det kan de ha. Säkert, många av de här produkterna och kandidaterna ska ha väldigt positiva effekter. Det kan de säkerligen ha. Men det som jag ställer mig lite frågande till är kanske att alla de här har gått upp liksom så. Och man vet ju i läkemedelsforskningen vad man har för sannolikheter och så, att det är många som inte lyckas och liksom så. Ja. Investerarna verkar ha varit väldigt generösa i sin tolkning av alla pressmeddelanden just nu. Det är min tolkning. Sen är det ju såklart som du säger att om det inte funkar på covid-19, det kanske funkar på något annat. För de här läkemedelskandidaterna har ju gjort forskning på tidigare mot något annat. Så jag menar, man plockar ju fram någonting som man har i portföljen och gör fler studier. Hittar möjligheter. Men det är oftast teoretiska resonemang, misstänker jag. Och sen har man väl viss praktisk erfarenhet utav det på vissa andra patienter. I vårat fall så ser vi ju att ursprunget i det här, det var ju att vi hade visat sig vara ett effekt på ARDS generellt. Och sen har det ju visat sig att covid-19 orsakar ARDS. Just det. Och det är ju bara en lyckosam företeelse, kan man ju säga då. Ni får sen, liksom ytterligare en möjlighet, kan man säga. Ja, men det jag menar är det att ARDS även efter covid-19 är ju en väldigt stor patientkategori på en intensivvårdsavdelning. Så den indikationen per definition är ju viktig för oss. Jo, och det oavsett jag menar. Covid eller inte. Ja. Den andra aspekten som jag tror i vårat fall så är det ju också den här praktiska handhavandet. Och den kommer ju alltid vara är viktig för intensivvården även framgent, att snabbt kunna få ut en patient. Ju kortare tid på intensiven, desto bättre är utfallet för patienten. Det är, liksom, det är inte hälsosamt att ligga på intensiven längre än nödvändigt. Kan man säga att man får en out till? Liksom? Att lyckas man inte på covid-19 så har man liksom det andra som man höll på med tidigare? Ja, det där blir ju som en extra möjlighet, så kan man ju säga. Och jag tror i och för sig att många av de här produkterna kommer säkert kunna visa effekter. Ja. Men frågan är om de hinner visa effekterna innan det är över. Så att säga. Precis, och det var så jag tänkte också. För att om man då tänker som den luckan som finns nu, om man tar Moderna som kanske har varit mest aggressiva, säger ju att de inom 12-18 månader, om allt går som det ska ha ett vaccin på plats. Ja. Så då är den luckan inte så stor. Samtidigt så vet vi ju inte liksom, vad är immuniteten för det här? Kommer det tillbaka om ett år? Eller kommer det vet ju inte, absolut. Det har vi ju inte någon aning om just i dagsläget. Jag tänker bara så här också, att när man får såna här stora dagsreaktioner, det kan jag tänka mig att man som trader står och jublar över, för då har du stora kursidrörelser. Men jag tänker att som långsiktig investerare, man kanske bör överväga vilka initiativ som verkligen kommer att bli framgångsrika. För jag kan tänka mig att har man jättestora kursidrörelser och sen drivs man med och hoppar på som en långsiktig investerare precis när det har gått upp, så kan man lätt hamna fel också.
Ja, det är ju svårt för mig att kommentera. Så du är bättre på att uttala det än vad jag faktiskt. Ja. Nej, men jag tänkte säga just det här med långsiktighet i sitt sparande. Som småsparare kanske man inte heller har den här kunskapen som krävs. Så att man, det verkar finnas många hinder på vägen. Det kanske känns som att det är många som fokuserar på det här ämnet just nu. Och förhoppningsvis kan vi väl hoppas att så många som möjligt kommer fram till någonting. Men att man som långsiktig investerare och kanske ska överväga, ska man vara med och köpa på den toppen? För det och framförallt inte bara köpa ett bolag i så fall, utan sprida riskerna förstås. Och kanske inte heller bara köpa på förhoppningen om coronaviruset, utan man kanske ska kolla vad bolaget gör annars. Precis. Att de har någonting att falla tillbaka på. Det tror jag är vettigt. Så man inte bara tittar på en aspekt liksom. För det är väldigt lätt, känner jag, att drivas med av det här covid-19 just nu, för det är ju det som alla talar om hela tiden. Ja, det har ju tagits in på alla marknader oavsett vart man investerar. Ja, men med det sagt då, har vi gått igenom lite Sedana Medical. Yes. Vi har fått ett liten inblick på nyhetsflödet, alla forskningsbolag som också kolla lite grann på coronaviruset. Och med det sagt så tycker jag att vi tackar så mycket för att du ville gästa programmet idag. Tack så mycket för det. Och tack såklart till alla era tittare som har kollat på programmet idag. Vi är tillbaka nästa vecka, men då är vi inte tillbaka på torsdag, utan då är det onsdag som gäller, eller hur? Det är det. Och sen i vanlig ordning så en tumme upp, det får ni gärna komma med och prenumerera på programmet. Ja, så du inte missar några avsnitt. Och med det sagt, tack så mycket och så ses vi nästa vecka igen.